Det är tidig morgon den 11 september 1973. Chiles president Salvador Allende har just fått beskedet att landets flotta gjort uppror. Trupper har börjat marschera mot huvudstaden. Och snart är presidentpalatset omringat av stridsvagnar. Och president Allende har bara några timmar kvar i livet. Jag är på väg hem till Carolina Hultgren i centrala Göteborg. Hon kom som flykting till Sverige nästan ett år efter militärkuppen. När hon landar på Arlanda flygplats sommaren 1974 väntar en ambulans för att ta emot hennes söndertrasade kropp. Efter veckor av tortyr, våldtäkter och skenavrättningar svävar Carolina mellan liv och död. Jag kan inte förstå ibland när jag lever i min land och jag säger hur de samma människor med samma blod att göra så med oss. Det var inte vad ideala att göra. De gör det illa för att de är sjuka.